Som en liten följd egentligen på min inspelning om täckningsprincipen så ska jag nämna två begrepp till. Skuldprincip och strikt ansvar. Och här kommer all text på en gång. Den princip vi använder i Sverige kallar vi för skuldprincipen. Och det innebär att, i anslutning till det vi pratar om täckningsprincipen här nyss då, att man måste ha skuld till handling, effekt, fara för att man ska anses ha begått ett brott. Jag måste kunna klandras för mitt agerande. Jag skulle ha kunnat agera annorlunda och då hade det här inte uppstått. Det är skuldprincipen. Jag måste haft uppsåt för uppsåtsbrottet. Jag måste haft varit oaktsam för oaktsamhetsbrotten. Så på det sättet så anknyter det här till täckningsprincipen som jag pratade om nyss. Ha med det för att visa att i andra länder så praktiserar man i större utsträckning det som kallas strikt ansvar. Jag vet inte hur vanligt det är så att jag ska inte säga ge mig på att försöka det. Men det finns någonting som heter strikt ansvar i alla fall. Där du är ansvarig för effekten eller faran även om du inte har varit varken uppsåtlig i ditt agerande eller oaktsam. Om du orsakar en annan människas död och vi hade praktiserat strikt ansvar, då döms du för den effekten, för det brott som den effekten är en objektiv förutsättning för, alldeles oavsett vad du hade för inställning till det här brottet, alldeles oavsett om du agerade uppsåtligen, oaktsamt eller av det där tredje subjektiva rekvisitet som vi inte har pratat om här för att det är ju då normalt inte straffbart i svensk rätt, men en olyckshändelse. Och det kan man ju tycka vad man vill om det här, men spontant personligen kan jag väl känna att det är ganska skönt liksom att jag inte straffas för en ren olyckshändelse. Om jag är ute och kör bil till exempel, om jag hade haft strikt ansvar för min bilkörning, då hade jag kunnat straffas för alla agerande där någon till exempel kommer till skada genom min bilkörning. Men om jag är ute och kör bil och så kör jag helt lagligt, jag följer alla hastighetsbegränsningar, jag är nykter såklart och jag har bra däck på bilen och bromsarna funkar och hela medeviten. Och så ramlar någon från en gångbro över vägen ner precis framför min bil och jag har liksom noll möjlighet att stoppa. Och det här leder till att den personen dör. Hade jag haft strikt ansvar för mitt bilkörande och de konsekvenser mitt bilförande körande innebär, då hade jag kunnat dömas för ett brott som har den objektiva sidan att jag orsakar en annan människas död, för det gör jag ju. Men jag hade varken uppsåt till det eller jag var inte heller oaktsam. Och enligt skuldprincipen så måste jag då antingen ha agerat uppsåtligen eller varit oaktsam. Yes.